nu är de störst. Nu är de störst. Ja. Ja, nu är det faktiskt så att det där, vi måste nästan så småningom börja här. Det där, jag får välkomna dig. Mm. Björn, hör du? Tack. Det där, det finns en sån här ABBA-boom igen. Ni har ju slutat 80, när var det? 83? 80. 80 är det. Ja, jag fick höra idag faktiskt att mars 80 var den sista turnén vi gjorde. Och det där, nu köps era skivor igen. Ni har fått massor med nya beundrare. Sådana här 14, 13, 14 år. Har vi fått, tror du det? Ja, herregud. Vad tror du det beror på? Ja, det startade ju för ett tag sedan. Det är väl så att 70-talet är nostalgi. Och på sätt och vis så representerar vi ju mycket av 70-talet eftersom vi hade, hela vår karriär låg liksom under 70-talet från 73, 74 och fram till 80. Och vi var bland de grupperna som sålde mest skivor och hade mest hits. Så att ur den synpunkten så är det ju rätt logiskt att det kommer tillbaka, tycker jag. Men å andra sidan samhällsklimatet har förändrats för att, och sen har ni fått nya, så att säga, gamla grupper som till exempel jag som då lyssnar mest på Peps Blodsband och Hula Bandula Band. Du var en av dem alltså? Jag var en av dem, ja. Och hade hemskt svårt att tänka mig att lyssna på ABBA. Okay, okay. Men nu liksom har man ju hittat det när man inte behöver vara så att säga så konservativ. Nej, nej just det. Men det var ju det som hände i Sverige. Mm. Det var ju väldigt påtagligt, va, att vi var hinonde själv för den så kallade progressiva rörelsen. Jag tror att de hade oss som symbol för ondskan och kapitalismens värsta ansikte. Och det var ju oförtjänt, för vi var ju liksom, vi var bara intresserade av musik. Va? Det var, vi var omedvetna om, liksom, om omvärlden och bara höll på med musik under 70-talet. Det... Jag säger att jag har blivit mycket mer politiskt medveten efter det än vad jag var då. Det är så ganska intressant just det där med Mahjong-vänsterns velourkläder och sen... Det här. Alltså, där finns ju den här liksom konflikten. Ja, det finns, det gör det naturligtvis. Det förstår jag också nu. Ja. Liksom, jag är inte ett dugg stolt över den där klädstilen eller någonting. Ja, men de är ganska raffiga. Ja, speciellt i alla fall. Och det märktes ju väldigt tydligt vid det ögonblicket där på 1974 på Eurovisionsfestivalen. Men det var ingen som undgick oss. Nej. På det sättet. Jag trodde alltid att Agnetas kläder var påmålade. Ja, det ser nästan ut så. Det är nästan så, ja. Platådöjer och sådär. Ja. Elton John lite sådär. Ja, just det. Det var sådana här grupper som Sweet och så var det Gary Glitter och andra som började med just det där glitterpoppen. Ja, men Gary Glitter var visst lite annorlunda. Han hade visst med sådana här... Ja, ja. Det har jag hört talas om. Ja, det där. Sen hörde jag att en... saxofonist som hade spelat i er bakgrunds, alltså som studiomusiker. Så då, när han spelade i Egba då, kanske spelar fortfarande i den här progg-jazzbandet, så de förvägrades att komma in och spela i Göteborg. Bara för att han hade spelat med ABBA. Nej, vilken skiva spelade han på då? Jag minns inte, han spelade i någon av era skivor då på 70-talet. Ja. Var det Pumphuset, någon sån här lite progressivare rockställe som då sa att nej, att nej. Han har spelat med ABBA. Så snacka om att vara konservativ som sagt, va. Men sen så det där, så hur det blev sen, så blev det världsstjärna. Ja. 275 miljoner skivor har jag hört. Ja, jag vet inte, det är många siffror som florerar. Ja, de säger att det är någonting åt det hållet. Det är svårt att förstå, va? Det är ju ogripbart, men... 275 miljoner, ja, det är ganska många skivor. Ja, det är mycket. Ja. Jag tror inte att det är riktigt lika mycket, men om det är 200 så är det också. Nu, 83 så hade vi sålt 180 miljoner, så att det måste ligga där någonstans. Ja. Mm. Så det fanns några uppgifter på det. Men det som jag, sen när jag började titta i de här papperna som jag då kanske alltid då tittar på, så där kom jag fram till att i Great Britain här, kan man titta på, där har ni legat på så där mycket på listor. Sen så i stora Amerikat. Ni går åt glasögon till det där. Ja, det är lite så där smått. Lite små skrift där, ja. Men där fanns alltså liksom det är vilka weeks och det var ett och sådär. Ja. I
i stora Amerikat så fanns det sådär ut, sådär hemskt mycket ut. Och sen tittar vi på lilla Sverige. Och här är singelettorna. 82 ingenting, 81 ingenting, 80. Och här står ni, efter alpina landslaget så är det några veckor ABBA. Jaha. Faktiskt. Och ingenting här, 75, eller 77, 78, 79. Jaha, det är singellistan nu. Det är singellistan, men sen, okej, sen har vi ju... I början då, ja. Ja, men sen har vi alltså LP-listan eller CD-listan. Ja, där andra, ja. Och är lite annorlunda, men det är inte så där hemskt mycket heller. Nej. Några veckor här och där, jämfört med sen allt med gyllene tider och sådär. Mm. Jag vet inte vad det kan bero på, för att vi sålde ju väldigt mycket skivor i Sverige, den saken är klar. Men det kan tänkas att de såldes liksom under väldigt kort period sådär. Ja, men det... Jag vet att vi hade förhandsbeställningar som var fullständigt osannolika på en del. Och så var det väl så då, så köpte folk skivorna de första tre veckorna och sen hade alla dem. Ja. Just, just när man läser liksom statistik så ser det hemskt konstigt ut. Ja, det gör det. Det håller jag med om. Jag tycker att det är nog jag. Men sen alltså, 80, är det sant att 82 så hade ABBA mera exportintäkter än självaste Volvo? 82 till och med. 82. Nej. Det där är en så typisk gammal sån där sak som har hängt med, va? Som någon har suttit någonstans och hittat på. Ja, vad ska vi säga? Jo, de tjänar mer pengar än Volvo, säger vi. Och så skickas det, så kablades det ut över världen och har förföljt oss sedan dess. Och det är fullständigt osant. Nästan i alla uppslagsverk så står det att liksom, ja. Kan ni tänka er att en sån grej hänger med? Alltså, jag är säker på att många kända människor, många som har gjort karriär internationellt, känner igen det där. Att de blir förföljda av någon fras eller något rykte eller något. Men härmed kan jag alltså deklarera att detta är inte sant. Men nu vet jag en sak som är sant. Och det är det att ABBA var 70-talets mest sålda grupp i hela världen. Ja, det tror jag. Det är nog riktigt. Ja, så ni var ganska stora. Ja, det var... Och det har liksom naturligtvis fört med sig lite inkomster också. Ja, det gjorde du. Ja. Jag är också med i Stimlistan i Sverige. Jag har en framdel av en påskpolska. Och det blev jag inte rik på. Så här efteråt jag tänkte att det var lite fel att jag sysslar med journalistik. Men det där, det var ju med en hel del... Saker som ni, som det var inte enbart musik, utan sen när ni var som störst så såldes det till och med sådana små Barbie-dockor med det där med ABBA och... Visst. Är de inte fina? De är jättesöta, ja. Min stora sorg är att jag kan inte hitta några sådana. Jag har inga kvar själv. Är det så? Som min minsta dotter kunde leka med sin pappa som docka. Ja, det ska vara roligt. Och sen var det Ode Goloni och sådär. Ja. Jaha. Nu är det någon som har en telefon som ingen hittar. Som ingen hittar, ja. Det är ofoget nu för tiden. Ja. Nu var det slut. Och det var ju bra att vi inte var i kyrka. För att det är pinsamt med dem där när man glömmer dem på. Alltså det, ja, det är just det. I kyrkan och andra ställen. Ja. Nej, det går fortfarande. Det var en annan där. Jaha, bra. Jättefint. Nu fick vi lite musik. Ja, det var så vackert. Det var så vackert. Ja, det där... Men alltså det ABBA som... Det kan vi ju kallas att det var en produkt. Att liksom, okej, ni var ju fyra fullblodsmusiker som träffades och blev kära och det är en annan historia. Men att det där, just det här med kläderna och prylarna och sen lanseringen, det var ju fantastiskt, alltså det, både liksom in och inne, men speciellt utomlands. Ja, men det där är någonting som man också har för sig, att det var så fantastiskt, alltså marknadsföringen. Det enda som vi gjorde på den tiden, på 70-talet, så var det ju en annan massmediestruktur än vad det är nu. Mm. Det vill säga, varje land hade ett tv-program som var tv-programmet nummer ett. Vi hade Hylands hörna i Sverige och sånt där, och ni hade väl säkert någon motsvarighet här. Och det fanns också motsvarigheter i Tyskland, i England, i Frankrike. Och efter vi hade haft ett par hits så fick vi liksom chansen att göra de programmen. Så vi åkte till Tyskland en gång och gjorde ett tv-program som nådde halva befolkningen. Och så